Okej, hej och välkomna till en ny mukbang! Jag är fucking taggad för att det här är en gammal hedlig favorit sushi mukbang. Om inte vilka som helst, utan sushibar.se. Fina, fina sushibar. Och sushibar.se, de finns ju på Värmdö. Alltså det är så många som fortfarande frågar, finns de här i Umeå? Nej, ja, som jag säger, de finns på Värmdö i Stockholms skärgård, i Mölnvik och i hamnen. De finns på Lidingö på två olika ställen. Och de finns i Saltsjöbaden på Solsidan. Och jag kommer skriva all information i beskrivningen, så ni vet. Och jag kan säga det här på heder och samvete. Och det är inte bara jag som tycker, utan typ alla mina kompisar och alla jag träffat. För jag har ju också jobbat på sushibar. Och alla kunder som kom in, det är den bästa snabb, så här fast sushi. Alltså det är inte lyx sushi, utan det är ju snabb sushi. Och det är den godaste som finns. Jag säger ju bara det, den är grym. Så att jag är så glad att idag ska vi damma 30 bitar. Fan vad nice. Jag ska bara kolla sera. Så lite chili mayo. Soppa. Alltså fina, fina sushibar. Okej, ni måste ju såklart se maten, va. Okej, här har vi mig och min mat. Det är avokado, det är grillad lax, det är lax, kalifornierullar, tofu, laxhack och krabbmix. Jag måste bara knäppa upp. Dunder. Chili mayo här. Jag har bett er ställa frågor, så vi ska gå igenom lite frågor medan vi dammar. Okej, jag måste bara, så jävla sugen, ta lite avokado. Doppa lite chili mayo. Jag måste bara göra lite minne på kameran. Nu har vi minne på kameran. Men vi tar fram frågorna och så sätter vi igång. Oj, hur mycket ni har skrivit. Vilka egenskaper hos en vän är de allra viktigaste? Oj, vad svårt. Rolig. Alltså, man måste ju vara rolig, annars går det inte. Lojal. Och ställer upp, typ. Snäll. Man bara kul. Skit svårt att svara på, men ja, något sånt. Nästa. Jag och min pojkvän har gjort slut för att det inte har funkat. Nu mår man skit. Jag förstår. Det är pissjobbigt. Men tänk att använda ditt dåliga mående och använda det som liksom eld i baken. Och bara, nu jävla, det är sommar. Jag ska hänga med mina vänner. Jag ska ta ett glas vin. Jag ska ha så kul. Och bara, Så använd det här skitjobbiga som du går igenom nu. Och bara använd det som motivation. Och sen så är det helt okej att må p. Så vi tar en liten grillad lax. Lite wasabi. Lite chili mayo. Lite ingefära. Så. Det är fucking gott. Jag tar en liten kalifornierulle. Sushi bars mat är så jävla bra. Tror inte ni fattar hur bra den är. Lite soja. Okej, nästa fråga. Har du haft några kroppskomplex? Ja, alltså det har jag. Mer eller mindre. Alltså det har aldrig varit så jag går runt och bara, jag mår så dåligt av det här att jag verkligen, alltså, mår skit. Men det är klart jag har varit onöjd med kroppsdelar. Typ jättemycket, min rumpa var jag obekväm med, för jag hade celluliter och den hängde och den rörde sig. Och den var liksom inte, den satt inte sådär perfekt som jag gjorde hos alla andra. Mina armar, kom ihåg, för jag tyckte att de dallrade typ. Ja, jag vet inte. Men ju äldre man blir, desto mindre bryr man sig. Och ju mer jag
visa mina armar och min rumpa, desto mindre bryr jag mig också om hur den ser ut och blir mer och mer bekväm med den. Så att, yes. Mm. Så är det. Vad är dina planer i höst? Jätteoklart. Det är att fortsätta att jobba bara. Men jag hade ju velat åka utomlands. Men eftersom corona is a thing, så vet inte jag om det är så smart att göra det i höst. Så då kanske min plan är bara jobba och leta en ny lägenhet. Vad har du för tatueringar sugen på att göra fler? Jag har gjort en YouTube-video för ett tag sedan där jag visar mina. Sen har jag för sig gjort några fler, men det är väl typ, ja, men det är väl typ den och, vart är det jag har min tatuering? Och den som är nya. Men jag kan länka den videon i beskrivningen. Oj. Och ja, jag är sugen på att göra nya, men jag vet inte vad än, så jag får se vad det blir. Vart är den gröna, otroliga stickade tröjan ifrån? Jag kan lägga in en bild här. Det är så många av er som har frågat vart den är ifrån. Och alltså, I'm so sorry. Jag har ingen aning. Jag var med en kompis och drack vin och jag frös. Jag fick låna en tröja av henne och det är hennes tröja. Och jag vet inte vart den kommer ifrån, men jag skulle typ gissa på Another Stories eller något sånt där. Ja, jag får fråga henne, men jag vet faktiskt inte. Sorry, den är inte min. Men den är skitsnygg, jag vet. Hur stor är din lägenhet? 38 kvadratmeter. Dina bästa inredningstips? Då har du så fint hemma. Tips på soffa, soffbord, dekoration. Alltså, det är typ bästa komplimangen. Jag tycker jag har skitfult där hemma. Jag hatar min inredning. Jag hatar allt i min lägenhet. Jag kräks och vill flytta nu och bara göra om. Göra nytt, göra det fräscht. Men glad att du ser att du tycker att det ser fint ut. För det gör mig jätteglad. För jag har ju bara ångest av den här lägenheten just nu. Men tack. Men just nu inga inredningstips. Det får komma kanske till en ny, när jag har flyttat och ska satsa på inredning. Då kan vi diskutera det. Men gud, jag måste äta. Det här är orimligt. Vi tar en lax. Ska det bli fokus, tro? Men jävla skit. Skitsamma. Vi tar wasabi. Nej. Vi tar wasabi. Ingefära. Lite mer wasabi. Mm. Och så tuggar vi. Doppar i chili mayo. Mm. Alltså deras lax. Vi tar en tofu. En härlig liten tofu. Mm. Alltså jag tycker inte att tofu smakar så mycket. Så man måste fan brassa på med grejer. Wasabi, ingefära, lite så, lite så. Mm. Tips på att sluta bry sig om vad andra tycker. Ja, alltså förstår, det är jobbigt, men någonstans så bryr man sig såklart om vad folk tycker, för man vill ju att folk ska se att man är en snäll och bra människa och man vill ju liksom ha kärlek. Varför ska man inte gilla varandra? Samtidigt som är man en sån här jobbig människa som jag, uppmärksamhetskrävande och håller på och tjuter och låter och... Nej men alltså det går inte. Det går inte att bry sig om vad folk tycker och det är så jävla tråkigt att ta så mycket energi. Men jag vet inte liksom tips på vad man ska tänka på, för jag har ju alltid varit sån här. Jag har alltid varit utåt och inte brytt mig typ. Så svår fråga, men det är väl bara att man bestämmer sig att vad fan gör det om den tycker det här? Jag bryr mig inte, jag har umgås med dem som jag vet tycker om mig för who I am liksom. Det vill bara jobba på det och utmana sig själv hela tiden. Och bara till slut så slutar man verkligen bry sig. En grillad lax. Din absoluta favoritmat. Oj vad svårt. Jag skulle säga sushi. Skaldjur. Så här, eller skagenröra och sånt. Råbiff. Gud, jag vet inte. Jag älskar ju fisk, rimmad lax, skaldjur, hummer, toastskagen, sushi, thai, asiatisk mat. Det är dunder. Så här, asiatiska sallader, pokeballs, ja, något sånt. Tips för att få en hälsosam syn på kost, sin kropp i denna världen med utseendefixering. Oj.
Alltså jag själv bryr mig också om det såklart. Så jag har ju inte alla svar. Men det jag kan säga är att så här, vem bryr sig egentligen och orka typ. Alltså så här. Oj. Alltså vad gör det om det dallrar och säljer lite, va? Så länge man är lycklig och mår bra så kommer livet vara skitkul. Alltså jag lovar dig, livet blir inte roligare för att man har en snygg kropp. Och det blir inte heller roligt att gå runt och bara, jag mår dåligt av min kropp. Gå ut och bara fläng med den. Skitsamma om det dallrar. För att så länge du är glad och lycklig så kommer ingen tycka att det ser konstigt ut. Så att jag bara så här känner att jag orkar bara inte bry mig. Och sen så gillar jag hälsosam mat och sådär. Så jag försöker ju bara ha en bra balans i livet. Och då orkar jag, sen resten orkar jag inte bry mig om. Så det är bara att försöka övertala sig själv varje dag. Om att det är skitsamma. Hur hanterar du situationen om en tjej flörtar med Benjamin fast hon vet att ni två är tillsammans? Ja, i dagsläget om det skulle hända, det beror ju absolut på vem tjejen är. Är det någon som är min kompis? Då skulle jag ju bara... Eller då skulle inte jag tro att hon flörtar, för det är vet fan. Men då skulle jag ju tycka att hon är ju respektlös mot mig, för att det är, alltså hon känner ju mig. Men hade det varit någon random som kommer och flörtar, men som kanske vet att vi är tillsammans, så hade jag bara... Haha... You wish. Då skulle jag bara ta en komplimang. Bara, ah, du vill ha Benjamin, but you can't have him. Good luck. Och sen så här, kul för bäst och få lite flört. Liksom unna personen det. Nej, jag bryr mig inte. Jag skulle bara bry mig om det är en känslig person eller om det är någon kompis. Då hade jag bara, vad gör hon? Men är det någon bara random som tror att hon kan komma och flörta, då hade jag bara, okej, go for it. Allt handlar väl om hur Benjamin reagerar och hur han hanterar det. Skulle han bara tjokexa, då hade jag ju bara... Går du på p-piller eller en annan form för beskyttelse? Vad fan vad tydligt ser, men jag antar något annat form av skydd. Jag går på p-piller, Pionell, det har jag gjort sedan jag var 14. Kanon. Vilken roll har du i ett bråk mellan dig och Benjamin och vilken roll har han? Oj vad svårt, det är ju såklart olika från vad det är för bråk. Men ofta så är det väl jag som kanske skriker och gormar och hetsar. Och han är den som är lugn och sansad och kontrollerad. Och sen kan jag vara den som vill att han ska tycka synd om mig. Ni vet hur man gör det. Och ja, han ryter väl bara till om det är något på riktigt. Det är allvarligt, annars springer jag runt och ryter och han kommer och bara lugn nu. Ja, jag vet inte fan. Alltså vi bråkar inte så här grovt så ofta, så att det är svårt att komma ihåg. Men jag är väl den som börjar gråta i sådana fall och ska tycka synd om mig själv. Och han bara, aha. Wasabi. Måste bara få ha en liten ätpaus här. Ta en liten avve. En avokad. Så gott. Den här avokaden var perfekt då. Och den här grillade laxen. Gud jag var sugen på den idag. Den till soppis. Jag vet inte hur länge jag har filmat nu. Det känns som att jag har filmat jättelänge. Har du syskon? Ja, jag har två stora systrar. Det sjukaste du gjort på en fylla. Det här snackade faktiskt jag och en kompis om igår. Jag har faktiskt glömt bort det här. Men en av de sjukaste grejerna jag gjort på en fylla. Och det här, kids, don't do it. My biggest mistake. Rah. Jag åkte faktiskt moppe när jag hade druckit. Här ute på Värmdö. Jag var 17 år, dum, don't do it. Och jag skulle tanka, fråga mig inte varför. Men jag var ju liksom dingrauk. Så jag står ju i en minimal kjol som har åkt upp. Så jag visar hela rumpan. För jag åkte moppen. Och står där och ska tanka. Det här är liksom där man tankar. Men jag kan ju inte träffas. Jag står ju så här och sprutar för fan över hela jävla macken. Så att de märker ju att den här tjejen är inte nektar. De ringer polisen och sådär. Jag åker ändå hem. Men polisen kommer och knackar. Och jag öppnar. Och då är de så här, tjokatt liksom. Vi vet vad du har gjort. Följ med in till polisstationen. Ja.
det är en mycket längre historia, men jag kan inte berätta hela. Men det är en kort variant. Och ja, det var sjukt. Det var inte kul i efterhand. Och jag fick ju konsekvenser, så att säga. Så att, inte värt, don't do it. Mm, gott med lax. Och så wasabi. Så gott med wasabi på. Lite ingefära. Fan, jag skulle berätta om mer ingefära. Undrar många mer jag kommer att få i mig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 bitar kvar, då har jag ätit. Men gud, jag har ätit så många. Fan, kom igen nu. Vi tar en krabbmix, det är så gott. Det är så hackad krabba med majo och ingefära och massa gott. Pluggade du direkt vidare efter gymnasiet? Nej, jag jobbade och reste i 2 år. Sen började jag plugga. Så ingen stress, gummor och gubbar. Nu tar vi en laxack, det är en av mina favoriter. Singo. Halleluja! Så jävla gott. Okej, hörni, kameran dog. Den är så här. Internal high temperature. Så vi måste avrunda. Jag har suttit och ätit några bitar medan ni var avstängda. Jag tror inte det finns några jätteintressanta frågor kvar. Men typ så här, vad gör mig motiverad? Jag vet inte faktiskt. Jag bara är det. Jag hittar mål och vad jag vill göra. Och då blir jag motig. Jag vet inte. Men som jag säger, den här videon kan stängas av när som helst på grund av att den är varm. Jag kommer sitta och äta här och försöka snacka så länge det går. Jag vill bara påminna om att om ni bor i närheten, ni måste gå till sushi bar och testa. För det är så gott. Ja, jag vet inte. Unna er lite för fan sushi nu i sommar bara. Jävlar vilken vad svabbig jag tog. Oh my days. Oh my days. Hämtat vatten här också för hålan är slut. Tyvärr. Fråga mig inte varför jag har en fucking kanna. Men det är för att, jag tror jag har sagt det förut, ett glas är för litet. Det dricker man ju på en gång. Alltså jag är så mätt nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bitar kvar. Jag har ätit 20 bitar. Och jag tror det går inte mer, ner någon mer. Hade det här varit en challenge, alltså 30 bitar challenge, så att jag ska se om jag klarar av, då hade jag löst det. Men nu är det så här, är det värt att trycka? Är det värt att må gilla liksom? Nej. Och så fortsätter jag om man bara beter det. Sista då. Jag alltid brukar göra det om jag har rester på sushi, att jag lägger in det i kylskåpet och det håller. Alltså tro mig, jag har ätit så dagen efter. Men det är för att jag är lite snuskig också. Men man kan äta i alla fall samma dag om man fryser in om man lägger in i kylskåpet. Det är väl bara så avokado och sånt som kan bli mörkt. Men resten tycker jag är helt rimligt. Okej, men jag håller på att spränga så här för jag är så mätt. De här 9 bitarna som är kvar äter jag senare eller om bäst äter dem. Men tack för att ni kollade på den här mukbangen och tack för att ni orkar ställa in frågor till mig och sådär. Jag har ingen aning hur den här mukbangen blev, men hoppas den blev någonting någorlunda bra. Men vi ses snart igen. Glöm inte att gå in och prenumerera, gilla och kommentera, så ses vi i nästa video. I love you, bye! Nej, jag orkar inte gå fram. Vi säger bara hej då här. Ciao!